känna innan? Ja, det var 2 veckor sedan. Det. Var det en vit Opel? Ja, just det. Det, det är inte din 240 som står i vägen framför porten där utanför då? En blå? Nej, nej. Nej, nej, nej. Kan du begripa vad det är för en jävla idiot som har ställt sin bil på det viset, va? Ja, nej, men nu gällde det... En vit Opel, sa du. Ja, just det. Ja, du. Vad var det för fel på hon? Ja, det var vanlig enkel service, sa du. Har du, har du. Ja, men du var ni gjort av den någonstans. Det måste ju vara. Ja, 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 den hela är någonstans. Om det inte är någon som har fått fel. Fått fel? Det tror jag aldrig hört talas om. Nej, nej, du har inte jobbat på verkstad heller. Ja, men jag har väl inte lämnat ut min bil till någon annan. Nej, den hela är någonstans. Du vet att... Ibland så plockar vi ner bilarna lite, för att det ska ta så stor plats. Och vi vet ju inte att du ska komma idag, vet du, du får ju ringa först. Ja, men jag trodde naturligtvis det bara var att komma hit och hämta den. Ja, du har inga små krav, du. Roger! Ja, vad är det? Har du en vit Opel bort hos dig? Nej. Men var är den då? Jag vet inte, jag. Ja, men den måste ju vara här någonstans. Det står en grå här utanför. Om du tvättar den hårt kanske han blir vit. Är du säker på att han var vit? Ja, det är klart jag är. Men jag får gå ut och kika på det. Nu lugnar du dig. Ja. Jag fann inte vad var vit där utanför igår, så du. Jag ska kolla det. Jag kommer strax, hör du. Sätta på dig. Jag vet inte vart den har tagit vägen. Jag ska kika på till eftermiddag. Ursäkta mig. Nej, men du. Min bil är borta alltså. Nej, nej, den står nog bara lite dumt till. Vi ska kika på till eftermiddag. Ja, men herregud. Om bilen är borta, då får ni naturligtvis ersätta den. Ja. Nej, det har vi inte råd med, vet du. Ja, men vi ska kika på till eftermiddag. Det ordnar sig. Ring mig sen. Det är otroligt. Ha? Det är helt otroligt. Hej. Vad är det? Jag skulle hämta min bil. Ja, då får du prata med Roy. Var är han? Roy! Jag är det. Jo, jag skulle hämta min bil. Jaså, vad var det för en då? En vit Opel. Ja, det vet jag inget om. Ja, men jag hade lämnat in en vit Opel här på service. Och sen jag skulle hämta den förra veckan, då fanns den inte. Och fan, det var ju jag. Just det, just det. Ja. Det är riktigt. Det var den vi inte hittade, va? Ja, har ni inte hittat den än? Lugna dig nu, kör du. Lugna dig nu lite. Den finns inte alltså? Jo, jo, jo. Min bil är borta. Är det så? Nej. Ja, men var är den någonstans då? Ja, den är här någonstans. Varför fick jag inte till Henningsson som jag brukar? Henningsson? Det är en jävla knickedick. Han kan inte laga en cykel en gång. Alltså, jag kommer att ringa polisen. Ja, det kan han göra. Det kanske någon som har hittat den och lämnat in den där. Ja, det var ju inte riktigt så jag menar. Ja, du fick ingen kvitto när du lämnade in den här. Nej. Det ska du ha, vet du. Men det var ju du som tog emot den. Ja, ja, men det ska du ha i alla fall. Ja, jag fick inget kvitto. Ja, men hur ska jag kunna veta att du har lämnat in den här när du inte har kvitto? Jag vittnar på att jag var här med bilen. Brynolf, min arbetskamrat, han var med. Han körde mig härifrån sen. Brynolf? Brynolf Håkansson? Bandytränaren? Ja. Du,
Han har lånat en batteriladdare av mig. Den vill jag gärna ha tillbaks. Jaså? Kan du hälsa honom det? Ja, men nu gällde det ju min bil i första hand. Ja, men det fattade du att jag kan ju inte låna ut batteriladdare hur som helst och sen inte få tillbaks dem. Va? Om jag får tillbaka min bil så ska du nu få tillbaka din batteriladdare, ska du se. Är detta någon sorts utpressning detta? Ja, vi gör så här. Att imorgon åker jag bort. Men när jag kommer tillbaka om en vecka, då ska jag ha min bil. Annars så tar jag hit polisen. Vart ska du åka någonstans? Spelar väl ingen roll. Åker du på vinst och förlust? Är det en restresa eller? Jag ska till Västerås på kurs. Det? Jag var på Rådås förra sommaren. Det var helvete vad hette var den nere. Oj, nu är det kunder i affären, så du. Vänta här nu, är vi överens? Ja, det är klart vi är överens. Det har ju varit hela tiden. Det kanske inte du har märkt, men så är det, så du. Jag ska kika på det. Det kanske blir redan i eftermiddag. Hej, hej, hej. Rolls Roger spisrevis. Hej, hej, hej. Va? En vit Opel. Hej, det har inte sett någon nu. Jag ser det du. Hej på dig. Nej, vi har inte hittat den så du. Ja, men lugna ner dig lite. Den är där här någonstans. En vit Opel försvinner inte bara sig själv, fattar du. Va? Polis? Nej, det har jag inte sett någon nu. Jag sa han kommer hit. Ja, men det är denna onödigt att dra hit han. Du, jag röjer lite här och kollar. Jag har inte kikat bakom plåtskålet än. Det ligger en jävla massa skit där. Det är inte omöjligt att han är där, ser du. Du, jag ringer dig sen jag hittat den. Har jag ditt telefonnummer? Oj, har jag fått det så många gånger? Jo, visst. Jo, men det ordnar sig, vet du. Ja, det är okej. Jajamän. Jo, jag ska kolla detta. Ja, det är fint. Ja, jo, visst. Jo. Hej.